Spelcash Stryktipspodd Albin är tillbaka efter både lite ledighet och lite sjukdom på olika håll och kanter här. Vi inleder året med en Stryktipskupong. Jag tänkte säga fin, men det vet jag faktiskt inte riktigt om jag tycker att den är till fullo. Det är FA-cupmatcher, 13 stycken, och när man kollar igenom kupongen så kanske lite många favoriter för min smak egentligen. Så är det ju. Det vi ska ha med oss, som tur är dock, det är ju ändå att det är FA-cup och inte liga-cup. Hade det varit liga-cup, då hade jag fått sitta och spekulera och stå 11 år i all evighet. Och det tror jag vi slipper i FA-cupen, för där brukar rotationen vara liten. Ja, så är det ju. Samtidigt så hade det varit ligacupen så kanske skällarna också hade varit något fler. Ja. Men då hade jag fått sitta och säga, ja, Aston Villa kanske spelar med 11 spelare, spelar med 11 juni, säger jag, vet inte, jag har ingen aning. Ja, exakt. Nu tror jag att Aston Villa som ett exempel ställer upp med ett bra lag, så man har någon form av trygghet i det. Sen kanske det gör, precis som du säger, att de Premier League till exempel då kanske är lite för starka. Men vi får väl resonera fram till och se om vi kan hitta några skrällar. Ja, men definitivt. Det gäller väl kanske denna veckan och kanske lite mer hitta skrällarna än hitta spikarna, om det finns någon logik i det på något sätt. Det känns ju som att, som sagt, det är väldigt många favoriter på kupongen och ja, vi får väl se om det gynnar oss denna veckan eller inte. Oh, så är det. Jag tänker väl att vi skippar allt. Hade varit en bra jul och nyår och hoppar väl rätt in på match 1, eller vad säger du? Ja, det finns inget att sammanfatta där. Det var bra. Härligt, härligt. Du, Albin, match nummer 1, Chelsea mot Preston. Du får inleda. Ja. Chelsea, vad har de att fokusera på egentligen? De ligger väl. Ja, Lorry ligger med 10 Premier League just nu. Någonstans där är det väl. Klart de vill förbättra den positionen, så det är ju ett prio. I övrigt så har de inte mycket till cupspel. Är de kvar i ligacupen? De spelar ju faktiskt på tisdag redan. Ja, är Ligacupen. det ligacupen va? Ja, så det är det de har. I Europaspelet har de inte. Nej, och då möter man ju ett av de finare lagen ifrån Championship. Vilka möter de då, Albin? Ja, de har du saknat över julledigheten, Dan. Fina Middlesbrough. Jag hoppas du fick en Preston-halsduk i julklapp. Tycker jag du ska ha. Ja, tack, tack. Nej, det var det sista jag önskade mig av tomten. Nej, då har du åkt upp till Nordpolen och begripit dig på tomten, höll på Med att säga. Men släde det, och allt. ja, allt ska med. Nej, då Chelsea spelar hemma. Cupskrällar har hänt då, men även om han ställer upp med ett lag som, alltså, nu är det svårt att säga lite om vilka som är startspelare. Cole Palmer är en startspelare och Nkunku är väl en startspelare någonstans egentligen, om man tittar framåt. Men i övrigt så är det ju rätt mycket rotation på de övriga platserna. Så starta Ankan eller starta Madueke eller starta Mudryk eller. Det borde spela lite mindre roll kan man tycka i sådana här matcher där de bör göra jobbet. Ja, men absolut. Samtidigt så tror jag ju Pochettino här väljer att spela ett ganska ungt, färskt lag. Jag tror inte på någon liksom storslagen startelva här när man har match på tisdag också, utan här gäller det nog för hans del att rotera så bra han kan egentligen. Hur långt är de fram i ligacupen? Är det semifinal? Är det kvartsfinal? Det är rätt Tror långt det fram i alla fall, va? är, ja det är det, kvart eller något sånt tror jag det. Ja, så det är nog, det är, och du har nog rätt. Det är nog prio en sån som Cole Palmer kanske inte spelar den här matchen utan spelar tisdag då. Nej, semifinal är det. Ja, semifinal, ja då är ju det full elva. Då. Så Precis. att ja, du är något på spåret, Dan. Det här kan nog vara en match att gardera då, framförallt om de kommer ut med ett litet halvbyngligt gäng och ska förlita sig på någon Jackson eller något där framme. Det vill man ju spy på personligen. Så nej, vi värderar det här tycker jag. Sen ska vi gå kanske till och med cupskräll deluxe och ta hela vägen kanske och vara lite så. Jag tänker vi kanske skulle kunna lite med hur strecken sitter just nu. Vi vet ju här på torsdagar strax under 2 miljoner omsatt. Men Preston-strecket nu lockar ju inte jättemycket rent värdemässigt. Så det kanske räcker med ett kryss här så får vi se var kupongen tar vägen.
Då tar vi det och så är det förlängning eller straffar eller vad är det, omspel i FA-cupen redan här eller? Ändrade de inte det så att det var straffar direkt med tanke på spelschema för spelarna och liknande? Eller har jag drömt det? Ingen vill ju spela omspel i alla fall. Nej, och ingen vill ha förlängning heller. Nej, så det är det jag menar. Är krysset berättigat, då borde vi egentligen ta reda på att det är absolut inte omspel i alla fall, men det tror jag inte det är. Så ja, då tar vi med krysset här. Härligt, härligt. Du, jag tänkte faktiskt en liten utmaning till så här när vi drar igång året, Albin. Och vi har Chelsea match nummer 1 och vi har FA-cupen. Vet du vilken spelare som har vunnit flest FA-cup-titlar? Det har han kollat upp den rackan. Ja. Uh-huh. Den är ju jättesvår utan någon form av ledtråd, känner jag. Ja, men Chelsea och FA-cup var lite Aha. hint. Det finns många fina spelare som dyker upp i huvudet då. Du får en gissning. Jimmy Floyd Hasselbank. Och då går vi vidare till match nummer 2. Det var det där. Nej, det var det faktiskt inte. Utan det är Ashley Cole. Aha. Den gamle fine vänsterbacken. Jajamän. Det var ju ändå någonstans. Ja, Jimmy Floyd Hasselbank är lite tidigare så, men... Han åkte ju alltid med på ett bananskal, känner man lite. Ja, exakt. Och sen han vann ju inte alla med Chelsea, ska dock nämnas. Men härligt att få sätta dig lite på pottan här när vi inleder året också i Stryktipspodden. Alltid lika roligt. Vi inleder match nummer 1 med ett kryss och hoppar direkt till match nummer 2 där vi hittar Blackburn mot Cambridge. Ja, Blackburn då som... Ja du, det går inte så bra i ligan längre. De har väl haft ett problem med skador på han med det luriga namnet som har gjort alla deras mål. Men man inledde väl säsongen ganska bra med. Sen så pratade vi väl i podden, om inte jag minns fel, att nu har Blackburn gått alldeles för bra och nu är man ju där man är. Så är det. Och han den här med det luriga namnet, han ryktades dessutom så till något Premier League. Han heter något S i förnamn och S i efternamn. Jag kan inte riktigt vad han heter. Men jag brukar hålla utkik efter honom i laguppställningen i alla fall. Ja. Vet inte om han spelar här. Troligtvis inte då, med tanke på att han har haft lite problem. Och han ska vi då inte förringa skrällchansen. Nej. Cambridge är väl inget sånt där halleluja-lag heller. League One kommer från dubbla förluster och sådär. Men det är en cupmatch och Blackburn har inte det självtroendet med sig för att gå ut som storfavoriter här. Nej. Så varför inte en helgardering då? Ja, men jag är inne på det spåret också faktiskt. Jag tycker Christo är ett måste på ett eller annat sätt att få med i denna matchen. Värdet ligger just nu på ettan, men ja, man spelar i League One och skulle väl haft lite fler poäng än vad man har fått så här långt. Och visst kan man skrälla här mot ett Blackburn som inte är bra för dagen. Ja, tror jag absolut. Det blir en öppen cupmatch. Härligt. Ord och inga visor. Helgardering i match nummer 2 och vi hoppar direkt till match nummer 3. Stoke mot Brighton. Ja, det här blir intressant. Satt och kollade på Brighton West Ham häromdagen. Jag gillar ju det jag ser av Brighton alltså. Ja, förutom då att de nu gör de inte mål igen. Nej, det är ju det. Det borde de ha gjort. De hade ju spel mot ett mål. Stora delar av spelet var ändå borta. Det är en helt otrolig prestation att man inte får in bollen alltså. Ja, det var lite färglösa avslut från och till, det måste man ju ändå säga. Mm. Nej, men det är mycket som är på rätt väg för Brighton. En sån som är Stupinian där ute till vänster. Det är en helt annan stabilitet i backlinjen. Han för med sig väldigt mycket till det där laget. Ja, viktigt när han är tillbaka. Ja, spelar väl kanske inte den här matchen skulle jag väl. Han har ju haft ett längre skad från var uppehåll. Ja. Och frågan är om man vill rodda i det en cupmatch. Nej, det tror jag inte. Nej, det är nog en sån som James Milner som får kila ner på vänsterbacken kanske. Han fick ju också spela nu här så det blir dubbla matcher för han i så fall. Ja, han har ju spelat över 600 Premier League-matcher tror jag det var eller någonting va? Ja, var samma som Ryan Giggs nu tror jag. Ja, han är 2 i den statistiken nu så han är van att spela match idag. Hans kroppar går. Och rotation, det har de i överflöd faktiskt i Brighton. Det vet man ju framförallt framåt så finns det ju snurra på lite med duktiga gubbar. Nu ser jag att sträckningen är ju väldigt inbjudande på Brighton just nu. Ja, verkligen. Sen
Sen är frågan om det stannar där. Jag tror att det går upp en bit. Jag tror inte Brighton förlorar matchen. Det tror jag inte med det här fina possession-spelet. De tar lite risker, men jag tror inte Stoke kanske det är det laget som straffar dem hårt om de skulle misslyckas en gång i ett uppspel heller. Så kryss 2 tycker jag känns väldigt trivsamt, för Stoke är fortfarande Stoke. Det är mycket tajta matcher, det är mycket kryss. De försöker på hemmaplan här och stänga igen så gott man kan. Ja, kanske lyckas till och med hela vägen. Så jag är lite inne på kryss 2 här. Ja, men det är väl framförallt att plocka med krysset med det du nämner här kring att det är tidigt och den här kommer ju gå upp sträcksmässigt. Inget snack om saken. Så, men hade det varit inlämning nu och sträcken ut så här, då hade det bara varit att spika av liksom. Men nu, nu tror vi ju att den kommer stiga här givetvis ganska mycket. Så kryss på kanske blir fin här på lördag. Ja, jag tror att Brighton är över 60% inlämning. Så. Ja. Då kan krysset gott komplettera. Helt enig. Match nummer 4, Middlesbrough mot Aston Villa. Det är spännande här med då. Middlesbrough som du tycker så mycket om då. Ja. Upp och ner och fram och tillbaka. För detta Middlesbrough. Frågan jag ställer mig lite är ju Aston Villa kommer ställa upp. De spelar ju säkert med Duran där framme. Sen får de spela Bale eller Diabate. Eller hur de väljer att ställa upp den donke spelar sig på mitten. Ja, det är frågan hur slagkraftigt lag det är egentligen. Ja, det jag tänker lite kring denna matchen, Albin, är ju det som vi nämnde här kring att man tar emot Chelsea på tisdag redan i semifinalen. Jag tror att vi bara ska spika av Aston Villa här till en väldigt trevlig procent just nu, oavsett lag. Jag tror att Middlesbrough kommer... Ja. Du tror det? Jag tror ju att man prioriterar helt klart semifinalen i en ligacupen, omgång 3 i FA-cupen mot ett Aston Villa. Så är det ju. Så är det ju. Men sen som jag pratar om Aston Villas B-lag, hur bara går de ut? Bortaplan är inte bästa för Aston Villa. Och så dessutom så kommer ju troligtvis inte Botkin spela. Mittfältet, Douglas Luiz och så vidare kommer säkerligen inte spela. McGinn kanske vilas för en gångs skull i livet. Och liksom... Vem ska göra det? Fast de vill. Är det han, Duran, colombianen på topp? Ja, men absolut. Visst kan han göra det. Han kan göra det. Jag är inte lika övertygad som du, Dom, men tror du det att Middlesbrough kommer ut med ett skadeskjutet gäng som inte ska spela semifinal på tisdag? Då är det ju bra chans. Ja, alltså, jag tror inte, laget tycker det är svårt att säga om givetvis hur Middlesbrough ställer upp här, men jag tror rent mentalt så tror jag att man är redan liksom lite inställd på tisdagsmatchen och det vet man hur det brukar sluta och Aston Villa är liksom ett lag nu i harmoni och jag tycker man går bra och jag tror att man kommer vinna den här matchen. Jag tycker detta är en trevlig spik just nu. Men då hänger vi på damtåget här och... Tror att ett relativt reservbetonat Aston Villa ändå går ut och gör jobbet här mot ett kanske ännu mer mentalt reservbetonat Middlesbrough. Exakt så. Så gör vi. Bra. Spiker match nummer 4 och går till match nummer 5 där vi hittar Queen's Park Rangers som går tufft i Championship som tar emot Bournemouth som trots förlusten då senast mot Tottenham har gått bra i Premier League här på slutet. Ja, man ska ju inte tro på överdåd från Bournemouth till Tottenham borta. Nej. Genom ligans svåraste matcher så någonstans så får man ju sätta en gräns, va? Även att de har gått bra väldigt länge. Här är ju frågan då hur Bournemouth ställer sig till FA Cup-spelet. Det kan ju faktiskt vara så att de spelar med ett riktigt bra lag. Ja, jag får lite känslan det också faktiskt att man kommer göra det. För de sliter ju inte, alltså visst de spelar sina gubbar i Premier League. Men så mycket mer spelar de ju inte. Nej. Så här får man väl tro att en sån som Solanke till exempel spelar på topp. Och de här övningarna Tavernier och Scott var ju bra nu sist mot Tottenham. Och, att hela gänget spelar Sinesi där bak. Och ett A-lag Bournemouth som absolut inte har något problem med bortaspel. Känns ju som en stark favorit mot ett Queen's Park Rangers som du säger. De tror förvisso relativt knappt i matcherna, men de förlorar likväl matcherna. Då känns ju Bournemouth här faktiskt som en bra favorit, om man nu spekulerar att de går in för det här, och det tror jag att de gör.
Ja, men och jag tror också det Albin. Sen så tycker jag en take här som är lite intressant i denna matchen också är att nu spelar man 6 januari här på bortaplan och jag tror att man kommer ställa upp med ett väldigt bra lag här faktiskt. Därför att nästa match för Bournemouth är 21 januari. Ja, det är en sån riktigt långdragen Premier League-omgång nästa. Exakt, den var väl uppdelad i två eller Ja, den något går inför från det. 13 till 20. Ja, det måste vara 21 då väl. Ja, är det där det tar slut? För sen är nästa 30. Så det är ju inte mer än två omgångar i januari. Nej, och så det är liksom, vad är det, 15 dagar vila efter denna matchen. Ja, det är inte så att tränaren bara, du fan, vi får nog hålla på det här lite. Nej, så det är väl De lite det kan jag vara lite tycker är intressant. slitna 2 veckor senare. Ja, exakt. Och då tar man förvisso emot Liverpool, men då har man ju 15 dagar att förbereda sig. Ja, det räcker nog. Så då, det bara bygger på den tesen att troligtvis får vi se A-laget, Bournemouth. Och då tror jag det är klasskillnaden här. Sett Ja. till framförallt anfallsspelet som Bournemouth bjuder på. Frejdig, smart. Och Solanke är ju vass där framme och sätter dit chanserna. Så att, nej. Då, det tycker jag är logiskt. Härligt, härligt. Går väldigt smort idag. Även spik i match nummer 5, tvåan på Bournemouth. Och vi hoppar till match nummer 6. Två Championship-lag som tar emot varandra. Hull mot Birmingham där vi måste ju nämna Rooney då som fick sparken här på morgonen, eller var det igår? Ja, det var det. Det gick ingen bra. Nej. Men det visste man ju nästan om med tanke på liksom grunden till att man gjorde bytet. Hur tror du man Det var ju resonerar, inte Albin, så. som tränare nu när man har liksom haft tre olika lag i ganska högt upp i seriesystemen och tredje gången man får lämna den klubben på relativt kort tid? Liksom tar man en paus nu eller kikar han efter ny klubb, tror du? Finns ju flera tydliga exempel. Frank de Boer, ett annat land på det tredje. Frank de Boer, det är ju Mourinhos favorit. Man brukar ju lägga upp Frank de Boer som ett exempel på hur det inte Ja. ska gå till ungefär. Nej, så det finns exempel. Frank de Boer tog väl ingen direkt plats, men han fick ju kicken nu igen nyligen. Där, ja. Han var väl i Saudiarabien eller någonting och tränade. Rooney, ja, får han en jobbmöjlighet igen så tar han väl den. Men frågan är hur många man får när det går så pass dåligt. Nej, precis. Men det är konstigt att man sparkar en tränare, det går bra för att byta till en annan. Det är sällan det liksom bär frukt. Så det var nog mer manager av sportchef eller sådär som ska ta på sig det. Ja, men Nu exakt. vet vi inte om någon är klar riktigt, tränare för Birmingham här. Nej. Det kanske bara är till godo det här då. Och Hall är ju upp och ner och fram och tillbaka och jag vet inte. Det finns ingenting att lita på i Hall. Nej, och sen så jag vet inte om jag läste en artikel här nu på morgonen kring hans avgång, Rooney, och spelarna verkade ju väldigt nöjda av att han fick gå. Så det känns ju liksom så. Tränarbyte, FA-cupen, ryktades väl också att spelarna ville ha tillbaka tidigare tränaren. Jag gillar ju högersidan här. Frågan är om vi vågar vara tuffa på en i övrigt lite enklare kupong och plocka bort Hall. Men ja, det skulle vi kunna vara, men samtidigt så tror jag att vi har utrymme för att lyxa till det med halv. Det kan vara första steget att plocka bort om vi behöver. Ja, för jag tror det är det man skulle kunna göra här, men vi kan börja med en helgardering. Men jag liksom skriker ut högersidan här för tillfället, även om det inte kanske värdemässigt är den man liksom dras mest av när man kikar på kupongen, utan då det är kanske Hall som har lite fördel om vi kikar i den kolumnen. Men ja, jag dras till högersidan här. För de som spelar lilla fina 64 rader, då kan kryss 2 vara den rätta vägen att gå. Men vi har ju lite mer att röra oss med, så kan vi Härligt. krydda Krydda. med halv. Exakt. Vi spelar helgardering i match nummer 6 och tar oss till match nummer 7 där vi hittar Sheffield Wednesday mot Cardiff. Och här då, alltså oddsdraget för den här omgången. Kommer det nu? Det är väldigt många klara favoriter som jag tycker är starka favoriter. Och jag skulle kunna prata handikappspel då som ett oddsdrag. Men det känns lite, jag vet inte, då är det bättre att jag går på ett lag som oddsdrag som jag tror på ändå.
som har ett lite trivsammare odds. Så jag tycker att Sheffield Wednesday här mot Cardiff känns som ett bra odds hemma. Sheffield Wednesday som är i väldigt gott slag nu igen. Och frågan är ju om båda lagen spelar A-lag. Det får man väl tro ändå. Jag skulle tro det. Och hemmaspelet har ju faktiskt varit, det är just Carl som slog dem för en tid sedan. Då finns det ju revansch att utkräva. Så jag tror jag kommer att göra som så. Att jag väljer Sheffield Wednesday på hemmaplan mot Carl som mitt oddsdrag för den här omgången. Men med det sagt, på en stor kupong så tror jag inte man behöver spika dem. Nej. Men på den lilla, lite mindre kupongen, då kan det absolut vara en jätterolig spik att hugga. Men som oddsdrag, 2-4 kan man spela. Härligt, man kommer ju ändå här liksom och Hull på hemmaplan med 3-1 är ju bra och sen borta slog Preston innan dess. Så det är väl en, det är ju bra med tanke på hur det har gått för Sheffield Wednesday här tidigare. Ja. Så frågan är väl, inleder vi med att spika ändå eller vill vi ha med krysset först? Vi tar med krysset, men jag tycker de spikar mina oddsdrag alltid. Det är som jag har sagt, spela det och sen så gardera det på kupongen så har ni det bästa av båda världar. Ja, sen samtidigt så har man följt dina åtstag här under, sen vi drog igång med det, så har man spikat dem så hade man nog varit ganska rätt på det. Ja, du är väldigt generös nu då. Nej, men det är väl en sådär en 8 av 10 i alla fall. Är det 8 av 10 eller något kanske som har gått hem? Det är ändå trevliga siffror. Ja, men 80% och då är jag generös. Då är jag nästan ganska lugn i tonen med att det har gått bra. Det har gått väldigt bra när man har den träffprocenten. De två jag missar tror jag. Jag tror att det nästan är två Sunderland. Men det är i alla fall en Sunderland. Så att, ja. Det är ett hjärtaspel dessutom som har gått bet. Och det vet man att man inte ska ge sig på. Så att, nej, vi får hoppas att Sheffield Wednesday fortsätter att snygga till den statistiken. Men krysset... Det är inte långt borta, så vi kan väl unna oss det, tycker jag nästan. Härligt. Ett kryss, match nummer 7. Och hoppa till match nummer 8, där vi hittar Norwich mot Bristol Rovers. Ja, då är det klasskillnad enligt papiren. Norwich som spelade mot topplaget Southampton senaste ligan. Har bra fart i benen, brukar vi säga. Bristol Rovers spelar målrika matcher hemma i League One. Svänger om det. Det går inte alltid bra. De släpper ju in en del mål och sådär. Norwich är ju ett lag som vanligtvis brukar göra en del mål. Nu har det varit lite torftigt på slutet. Så får vi se lite vad det här tar vägen någonstans. Men Norwich ska ju ha en bra chans på hemmaplan. Så är det ju bara. Absolut. Jag är inne på om det här är en spik man kan plocka bara, Albin. Ja, är det det? Alltså, jag är inne på det i alla fall. Ja, alltså de har inte vunnit på ett tag Norwich, det är väl det, men samtidigt är det ett annat motstånd, så är det ju också. Ja, det är ju det. Vad ligger de på? 11:e plats i League One, Norwich hemmaplan. Jag tror väl att man bara dammar av denna till slut. Ja, men säger de dammar av, då får vi väl hänga på. Så vi syns säkert Norwich, hoppas att klasskillnaden visar sig lite mer. Härligt, härligt. Spik i match nummer 8 och direkt till match 9 där vi hittar nyss nämnda Southampton som tar emot Walsall. Ja, då tar de klasskillnad. Ja. Ett lag som ser ut att gå mot Premier League kommande säsong. Kontra ett lag som spelar League 2, spelar bra i League 2. Det får jag absolut säga. Det är ett lag som gör mål och sådär. Frågan är om man kan rubba ett Southampton på hemmaplanen då. Det finns ingen anledning i FA-cupen för Southampton att bara gå ut och ställa ut skorna, utan då spelar man med ett bra lag, brukar man göra i FA-cupen. Så jag vet inte, man vill ju inte gå på de här favoriterna. Nej, men vi behöver kanske ta med en lite större ändå kanske, Albin, för att ändå få ihop det på ett bra sätt. Och om Southampton är rätt, det vet jag inte, men vi har ju en 44-procentare och vi har en 45-procentare och en 60. Så det är inte dumt så sätt att plocka med. Då kanske Southampton är den sista spiken att hamna in, för att hemmaspelet har varit jättefint för Southampton länge. Och ja, verkligen. Det skiljer ändå. Jag skulle säga att det skiljer 2,5 division på de här lagen. Så
Går de inte ut och som sagt ställer ut skorna så borde de vinna den här matchen. Jag Så, tycker ja. det, man tycker det. Vi får nog spika den här då. Vi spikar av ettan Southampton mot Walsall i match nummer 9 och hoppar till match nummer 10 där vi hittar Swansea mot Morecambe. Ja, Swansea är ett lag som jag lärt oss att inte lita på. Det svänger fram och tillbaka, upp och ner. Du vet, vinna mot West Brom med 1-0 hemma, men förlora med 5-0 borta mot Southampton i någon form av kollaps. Ja, men exakt. Upp och ner och ena dagen är bra och andra inte. Morecambe, ja, det är okej lik tummen. Det är cupmatch och som sagt, till skillnad från Southampton så litar jag inte alls lika mycket på Swansea rent liksom kvalitetsnivå, alltså jämn hög nivå. Utan det är höga toppar och djupa dalar. Och får man en djup dal här mot ett målkamp som kanske inte då bjuder in till att man är 100% motiverad, Nej. då finns det absolut skrällpotential. Så att, ja, jag tycker vi ska helgardera den här bara för att det är Swans egentligen som är både upp och ner i sina prestationer. Ja, men då kan vi göra det. Man har ju gått lite för bra här, Morecambe också i League 2. Så ja, frågan är väl vad den här matchen tar vägen. Men 15% det lockar ju såklart, även om det inte är alltså, direkt något värde på tvåan, så är det väl bara att jobba in den ändå, tänker jag. Ja, Swansea, de går knappt ner i streckprocent tror jag fram till lördag. Utan de stannar säkert och taktar upp mot 70% tror jag. Och då kanske tvåan är lite lägre. Det är lite bättre. Så att ja, någon form av cupknall ska vi väl ha. Och här kan det vara en sån, kanske. Härligt. Helgardering i match nummer 10. Match nummer 11, Newport mot Eastleigh. Och det var väl den här matchen vi var tvungna att kolla vilka respektive ligor de spelade i här innan vi drog igång idag. Helgardering. Ja. Jag har inget vettigt att säga. Nej, men det skiljer en division i League 2 till en National League. Är det en League 2 som finns det League 3? Finns väl inte, mig veterligen. Nej. Så det borde väl vara en division då som skiljer de här åt. Följer de inte slaviskt då? Det gör jag inte. Nej, ändå märkligt kan jag tycka. Att jag inte har mer tid att kunna följa även de här slaviskt. Nej, jag har ingen bra take på det här. Alltså jag får liksom tyvärr, Dan, så får jag bara säga det. Utan jag tror att det här är en sån här riktig benknäckarcupmatch som skulle kunna gå lite hur som helst. Hur jag resonerar kring det. Ja, men så är det ju. Och, alltså, enda resonemanget man skulle liksom kunna föra på något sätt är väl att alla kanske kommer resonera lite som du precis gjorde. Jag har ingen koll Ja. så jag helgarderar matchen. Så här skulle jag ju, liksom, nu spelar vi in ganska tidigt, men här tycker jag ju sådana här matcher det är lite viktigare och kolla kanske underliggande hur respektive lag har gått i sina ligor. Hur ser sträckningen ut innan spelstopp här på lördag? Och skulle jag lämna in idag så skulle jag nog plocka bort krysset rent spelteoretiskt. Men i och med att vi ändå har relativt sämre koll på de här ligorna och lagen så kanske vi ska helgardera och gå vidare. Ja, jag tror det. Men det är ju intressant. Man kan ju sitta på lördag eftermiddag och grotta ner sig och se om det finns något värde i diverse tecken. Men just nu så är det ju det vi har svårt med tanke på att det inte omsatt tillräckligt mycket. Då är det ju rent hypotetiskt att säga att ja, det här tecknet eller det här tecknet är bra eller dåligt. Det vet vi ju inte riktigt. Så att, men för er som lämnar in sent, då kan det krävas någon timme att sitta och läsa på. Gotta är lite Ja, med exakt. Newport mot Eastleigh. Det är skitbra ju. Ja, men är det någon match man vill grotta ner sig en lördag eftermiddag är det ju match nummer 11 denna lördagen. Newport mot Ja. Eastleigh. Leta fram lite så här match highlights på YouTube typ eller Ja, någonting. exakt. Gamla highlights. Man bara, ja, jätteroligt. Ja, nej då. Vi får nog stanna oss vid den heliga regeln här faktiskt. Vi Tror jag. helgarderar match nummer 11 och hoppar till match nummer 12. Och för att du ska ha lite koll på förutsättningarna Albin, vilket jag vet du brukar ha svårt för när vi kommer ner i slutet av matcherna, så har vi alltså en helgardering och en halvgardering kvar. Ja! En klippa där. Du kan ju tappa bort med det. Ja, men jag får ju styra på något sätt. Tycker jag, absolut. Och den här matchen då, Gillingham Sheffield United. Det här är väl någonstans Sheffield Uniteds chans till att vinna lite fotbollsmatcher. Hårt sagt, men
De har varit nära ett par gånger Luton-matchen där till exempel. Jag förstår inte vad de håller på med. De tar väl ledning med 2-1 och sen slarvar till det. City med. Jag var ju lite inne på att man bara skulle plocka bort ettan här som står helt, helt galet. Det var nog länge sedan jag såg en sån galen sträckning i en match som på ettan här just nu. Om man bara liksom ska köra X2 i denna och sen så jobbar vi in härliga goa Chesterfield i match nummer 13 med en helgardering. Eller vill vi spela X2 och sen kanske ha en halv i 13 och lägga till helgarderingen någon annanstans? Ja, du är absolut inne på att Gillingham är chanslös i alla fall. Det kanske de är då. Ja, Så att det tycker jag. jag åker gärna med på det tåget, X2 i match 12. För att i match 13 då på något mirakulöst vis hoppas att Chesterfield, National League stolthet, Exakt. Fina, fina Chesterfield. spöar på ett starkt Watford på bortaplan. Det kan vi ju hoppas på då. Jag drömmer gärna med dig. Ja, men härligt, härligt. Det är ju Chesterfield i så fall är väl härliga att plocka med en exempelvis, vad har vi då för alternativ? Preston eller Cardiff eller ja, Preston eller Cardiff eller Stoke. Nej. Preston, tvåan, den vill du ju inte ha, de har ju jättemånga skäl. Eller av ett skäl egentligen. De är så jävla dåliga. Haha! Stoke tror jag inte vinner mot Brighton faktiskt. Det skulle förvåna, då måste de gå ut med ett riktigt grisgäng Brighton och tappa helt spelidén, vilket jag inte tror de gör. Och Cardiff, ja. Det är det att jag har ju tilltro till Sheffield Wednesday, men. Då är Chesterfield roligare. Ja, men det tycker jag. Ja. Två cupknallar i Morecambe och Chesterfield. Hör på det. Vi har aldrig jobbat de två lagen någonsin så mycket som vi kommer göra på lördag. De är ojobbade. Det Ja, kanske är något exakt. positivt. Vi har ju Ja. slitit på många pisslag i den här Verkligen. podden. Så att, det kan vara något. Härligt, härligt. Oddsdag har levererats. Utöver oddsdaget, Albin, vilken match eller vilket streck får man inte glömma inför denna omgången? Nej, men det är Cambridge match 2. Som också för övrigt är en cupknall. Vi glömde nej, men Blackburn är väldigt ner för dagen. Och så är det snabbt rykten kring att målskytten håller på att gå i januarifönstret här. Då får Cambridge chansen Ja. att skrälla till. Så X2 där måste vi ha med oss. Nu, mina två lag ser ju nu att vi valde att gardera denna veckan och så kan det bli ibland. Men jag tror Brighton kommer bli ett fint streck eller en bra match som man bara vinner. Och sen så tror jag i match nummer 6 att högersidan är och kommer vara fortsatt väldigt fin framåt lördag. Så högersidan i match 6. Med någon form av assisterande vid linjen. Det är allt man Exakt. behöver. Härligt Albin, det var första podden för året. Ja, om vi börjar med 13 rätt då, så Ja. kanske vi får storhetsvansinne och döper om den här till 13-rättspodden och tror att vi ska ha det varje vecka. Ja, men exakt. Vi kan ju inte drömma eller önska oss en bättre start i alla fall. Och systemet är öppnat i vanlig ordning. Olsson och Reffens poddsystem. Så in i spelkraft sammanslag och säkra en andel där inför lördagens omgång. Så önskar vi alla lycka till i jakten på 13 rätt. Trevlig lördag. Hej. Hej.